Hörs det inte konstiga ljud från den ena vasen? Göra något, tänker Bamse. Nu är jag nog farligt arg, säger Bamse. Och det är lejonet verkligen. Oj då, här kommer de inte längre. Och lejonet skrattar förtjust. Men vad honken kommer där uppe? Det är bilen. Här kommer jag med dunderhonung i rätt tid, ser jag. Pass på, ta emot dem, ser